Känns bra. Lite nervös. Så. Det ska nog gå, tror jag. Men du har ju jättefina kläder. Är du alltid klädd sådär, eller? Ja, alltså vanligtvis är det. Till vardags? Till vardags, så. Hur ska du liksom, vad är din strategi där inne? Ja, gå in och köra. 100%. Kör, lycka till. Vi står där utanför och tjuvlyssnar. Ja. Hej, hej. Vad heter du? Martin Nilsson. Tjena Martin. Vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga Cara Mia. Okej. Varsågod. Who's gonna love you? Who's gonna take my place and stand by your side? Kiss you and hold you, console you when you cry. I'll always love you, I know, but baby, don't go. Come closer, cara, cara mia, cara, cara mia. Love is all we need. I swear I'm never gonna leave you, cara, cara mia. You're the one for me. When someone loves like I do, dreams can come true. So tell me now, oh cara, cara mia, how can you leave me now? Come closer, cara, cara mia, cara, cara mia. Bra. Det är bra. Härligt. Hallå. Ni skulle ha frågat vad jag tyckte om Måns Zelmerlöw. Ja. Då skulle jag säga att han är lite bögig. Vi hörs efter. Vi hörs. Puss. Tack. Måns! Det gick inte så bra. Det gick inte så bra alls. Du gick inte vidare. Nej, Kishti tog det direkt. Fan. Men hon kunde inte vara säker. Jag lovar att du tvekade. Nej, hon tvekade lite. Ja.